I podden så har vi pratat e-handel och hur man jobbar med försäljning på nätet. Och vi touchar där igen, för nu har vi passerat någon form av milestone, och det kanske är jag som säger det mest då. Men vi befinner oss i 2022, och Christian, vad är då e-handel 2022 för dig, om det finns något sån fråga? Efter pandemi, e-handeln är ju, ja, det är väl väldigt mycket i ropet att kunna handla på nätet mer än, ja, innan pandemi, ska jag säga. Det har väl lite accelererat hela världen, och speciellt i Sverige har vi BankID. Jag gissar på att det är många fler som har BankID nu som inte handlade på nätet som nu vet hur man gör det. Vilket blir en annan kravbild på dig om du har en affär och du kanske måste digitalisera dig för att vara med. Om och tävla om lite större upptagning. Ser du det i de antalet besökare och antal pengar som är i omlopp hos de kunderna du jobbar med? Är det någonting som märks här efter pandemin eller under pandemin? På de KPI-erna? Ja, absolut. Och det har väl varit lite speciellt. För först var det ju en anstormning till e-handeln och det slog i taket på alla sätt och vis. Och sen var det ju en varubrist och sen, ja, halvledarbristen, och sen blir det någonting nytt och så vidare. Och så vidare. Så att, men det har volatilt, skulle jag säga, att det har varit. Men hittills pekat ganska bra. Är det någonting uppåt speciellt? Och nu utgår jag kanske från att många vet vad en e-handel är eftersom man har besökt den, men man kanske inte har kanske besökt det som är bakom en e-handel eller en uppbyggd och sådär. Men är det några utmaningar som ni har jobbat med under de här senaste åren när det gäller e-handel? Har ni parerat för mycket besökare som du nämnde, eller har ni ändrat några gränssnitt, eller vad är det som kan du... Är det någon grej där som ni har jobbat på, eller är det bara brett? Vi har byggt om hela vår produkt egentligen för att passa mer in i dagens verklighet. Det vill säga kunna ta emot väldigt mycket stor last på väldigt kort tid, och hur man gör det, och sen så hur hela den här serverless-strukturen, det vill säga att du inte har en dator som du har köpt in och sen betalar av och där hostar du dina system på, utan vi kör helt i molnet, vilket gör att vi har fått vi betalar för användning och kan då erbjuda det till våra kunder att betala användningsbaserat. Det i sin tur har ju medfört att vi hade ett ganska kostsamt system förut som vi nu kan liksom ta in andra kundgrupper i innan och jobba med dem. Och så gör vi API-er, moderna API-er överallt, för att om du är någon som har en fysisk butik och även ska plocka ett e-handelslager på den, det blir utmaningar i det. Vi har generellt sett bara haft pure players, kallas det, men de som bara sköter e-handel. Men nu börjar man ju se att alla vill ha det här. Så att hur ska det här funka, och hur ska en butikskassa och två lager och hämta ut i butik och pack och plock är ju utmaningar. Det finns väldigt mycket, vi pratade lite innan här du och jag, det finns väldigt mycket att skruva på. Men det är lite vad jag hör här, lite volymknappar som man har skruvat på några grader till på. Och sen kanske adderat. Men det blir väldigt mycket, som vi också pratar om, det blir väldigt mycket termer i e-handel också. Så. Vi får vända lite, ja, vända och vrida lite på det. Men Christian, om vi springer bara vidare lite så här. Du som jobbar i branschen, om det i handelsbranschen, så bra exempel vill vi ju ha alltid i den här podden. Alltså goda exempel på e-handel, och nu blev det en bred fråga igen, men ska vi reda ut frågan först? Liksom? Några sajter kanske först. Ja, det finns ju jättemånga bra exempel. Och de bästa, som enligt mig, är väl de som har... Man ser att det finns en genomgående tanke bakom allt, en vision. En favorit är ju Webhallen. För att deras butikskoncept och deras gamification och allt det. Och det passar deras målgrupp, skulle jag tro, väldigt bra att få det gjort. Och sen har man ju på nästa sida då, Pureplayen Apotea, som har
alla betalningssätt har de väl också, men alla leveranssätt du kan tänka dig. Du kan få det samma dag och du kan hämta ut dina recept och fått ihop det där väldigt, väldigt bra tycker jag. Och sen har vi ju nästa del som också är väldigt bra, men det är väl såna här sajter som säg Acne eller 80s eller sådana sätt som ska vara en förlängning av varumärket och lyckas väldigt bra med det. Det kanske inte är en jättegrön stor köpknapp för att driva trafiken precis som kanske Apotea skulle ha. Jag tror inte man AB-testar någonting heller, utan man bygger ut visionen varumärket hela tiden. Så man har tänkt hela vägen i alla de här. Man har ett mål framför sig. Och det där är ju tre bra exempel, alla fram från mitt perspektiv. Webbhallen, är det mer krävande besökare på webbhallen som vill klämma och känna på specifikationer och sånt? Vad tror du vikten ligger hos dem? Nu kanske du inte kan tala för dem, men Nej, men precis. Det kan jag inte. Men enligt min erfarenhet så de gör det bra för att man vill kanske titta på de produkterna man köper och man får den infon man behöver där och då. För att får man inte, säga upplösningen på en bildskärm, då kommer du gå ut på Google och googla upp en annan sida som har det. Och om det finns en köpknapp där, priserna är typ samma liksom överallt. Så att då kommer köpet hamna där. Om du har en väldigt bra kundklubb, då kanske du går tillbaka till webbhallen. Men jag gissar på att man köper där man får info. Man försöker få besökarna att fastna där och då och göra beslutet köp. Ja, men precis. Om det är en sån produkt som kräver, det är inte så att du behöver jämföra produktspecifikationer på Ipren-kartonger på Apotea, men där finns ju en annan någonting annat. Är inte det på Apotea, och nu tar jag mig själv då igen då, är det inte bara snabba leveranser som nu behöver vi ha? Vi pratade om att du har allergi, det har jag också. Jag vill ha den där hem till morgondagen liksom. Ja, men precis. Och då har man ju tänkt att så här, varför ska jag hamna på det här nätapoteket kontra det andra? Jo, för att på det här, då får jag sakerna ibland samma dag. Liksom. Ja, men då är det klart jag handlar där. Och jag kan ta ut mina recept och det receptfria samtidigt och få det i samma paket. Så det är väl en väldigt fin sätt att liksom, man har hittat vad man vill åt som kund. Och webbhallen har väl hittat sitt andra. Och koppling till det, jag är nyfiken fråga, för att när vi har pratat tidigare i podden om just e-handel så har vi pratat om last mile också, den sista milen här, och alltså transporten. Det kanske inte har med e-handeln att göra, men är det fortfarande en diskussionspunkt? Ja, det skulle jag säga. Att ta liksom äga kundupplevelsen hela kedjan från start till mål. Alltså kanske allt från när du gör marketing för din e-handel till att det kommer hem i dörren. Och det är ju ganska enkla saker som man börjar med, men när man kanske har en plastpåse med sin logga på. Det är väl liksom hygienfaktorn här. Och sen så tar man kanske en bil med loggan på och så arbetar man upp det. Det beror lite på hur stor man är och liksom var saker sin plats. Då. Men hur långt har vi kommit med drönaren då? Den är... Ja, eller hur? Det är en intressant fråga. Den släpper väl ner hjärtstartsmaskiner och så vidare och kan hjälpa räddningspersonal i alla fall bra. Så att vi får väl se när den kan leverera ut din nya platta. Du nämnde ju också sajter som är väldigt snygga, alltså klädmärken och klädval. Mm. Och där är jag bestämd att det tror jag nog där vi började någon gång på 90, början 20. Det var ju där e-handeln började. Det skulle vara snyggt, det skulle vara kännas att vara verkligen kunna komma in i en butik, få upplevelsen. Är det den kategorin som har liksom fortsatt att bara utvecklas och utvecklas? Alltså, svår fråga. Det där är varumärken, så att det blir en extension på deras varumärke. Men i början på e-handeln var ju den största urspen var väl att vara öppet dygnet runt. Att du kunde handla när som helst på dygnet. Sen om du fick sakerna 10 dagar senare,
dit hade man inte kommit än. Men det har man lite glömt. Det är ju bara, det är inte så att du stänger sajten på kvällarna. Det förväntar man sig. Och andra saker förväntar man sig. Till exempel nästa dagleverans förväntar man sig nu kanske ofta. Och sen att man hittar all information på sajten som man är ute efter. Och kanske om man vill differentiera sig att man har den här lilla saken. Vi gjorde en sajt här i månaden för Cross som heter Motorstar. Deras USP är att de har sprängskisser på alla delar. Så att alla delar, de säljer en väldigt long tail bransch, hela motorindustrin, för att det är jättemånga skun. Men om du kan söka upp din motorcykel, du har kört sönder den på helgen och får upp sprängskissar och kan köpa det på ett enkelt sätt, att använda de här sakerna som är trasiga, då har du ju en US mot de andra som säljer samma delar där du måste gå in och leta. Och så då får du tillbaka dem. Så att det börjar finnas utrymme för sån fiffighet eller alltså differentiering också på det sättet. Och det, då jobbar man med kundupplevelsen och inte bara liksom foka på leveranser. Det jag trodde och det jag hoppas nu att man har tagit bort det, är ju det här att jag tror den e-handeln som var just för klädmärket tidigare var så här att man verkligen, ja, du ska gå in i en provhytt och ta på dig kläderna digitalt liksom. Det var liksom strävan där, men nu nämner du, jag har hört det här om sprängskisser och sånt där, det är ju väldigt mycket smartare liksom. Där har jag felet, där ändrar jag. Och det är ju ett otroligt jobb att lägga upp och para ihop de här som måste göras. Men det är ju helt klart värt det. Om du förenklar för kunden och kunden får en jättebra upplevelse, då har du ju verkligen så här, ja, men då kommer du handla dina saker. För nu är... Men prova kläder online, ja, vem vet. Vi kanske är på väg dit med NFT:er och vårt system är ju ett headless API first. Och vi håller på att labba med Metaverse Storefront. För att webbstorefronten kommer nog inte vara alltid där man e-handlar, utan elektronisk handel kommer kanske för sig gå på andra sätt också. Och där ser man ju. Är det H&M som testar i Metaverse nu? Eller? Det finns ju lite olika metaverses. Vi håller på att labba med något som heter Decentraland, och där finns det några butiker som säljer liksom NFT-kläder som du faktiskt kan få på din avatar. Men ja, jag vet inte hur mycket traction det har fått där ute bland den stora massan än, att köpa låtsaskläder, kan man ju kalla det för att se bra ut, men online. Så vi får väl se om det blir en hit eller inte. Men det intressanta är att det börjar gå att göra väldigt mycket roliga saker, och man kan ju då ponera att man kan ha det här showroomet som vi har alltid velat ha i en klädbutik. Du kan ju bygga upp det. Sen att köpet kanske inte händer där, det kan ju hända på hemsidan fortfarande, men du kan ju få en varumärkesupplevelsen skulle du kunna få där. Alltså känslan av att gå in i butiken och vad som finns och allt det där. Vi var inne lite på, nu går vi in lite djupare i teknik och sådär, och jag sa just det att har du några greatest hits nu då på det som är snackisen just nu när det gäller e-handel? Serverless, ja. Vad har vi mer för någonting på den listan? Ja, det är väl... Headless har ju varit en snackis väldigt länge. Sen har vi Composable e-commerce, eller Mac som det kallas. Med microservices och den arkitekturen. Ja, serverless basically. Och sen så har du... akronym... VM blir det ju alltid i vår bransch, tänker jag. Det är alltid någon ny sak, och det betyder typ samma sak som det innan. Men, ja. Men det är de hetaste sakerna, att man får liksom komponera ihop sitt eget ekosystem och att man har möjligheten att göra det. Du behöver inte vara låst till den här kolossen som det var förut, som Microsoft hade gjort till exempel. Eller, ja. Du kan jobba med lite olika leverantörer. Är det just för att vara flexibel och kunna anpassa, du pratade till exempel öka antal trafiken som kommer till sajten eller ta bort den här funktionen just under en tid utan att shoppen går ner. Är det sådana, om jag tolkar på vad du säger, är det den trend, jag vet inte om det är en trend, men det är den tekniken vi är i nu? Ja, att e-handeln är uppe och tar emot ordrar, det är väl också hygienfaktor. Men det var inte lika självklart förut. Och jag vet,
med mig att jag har varit i något digitalt waiting room för att få komma in och handla någon Black Friday för inte allt för länge sedan hos någon stor. Som enligt mig kanske borde tänka snabbare skifte och göra en serverless så att den kan ta emot. Men ja, det. Nu tappar jag bort mig lite grann vad vi var och pratade om. Ja, det är alla de här sakerna. Men dels att du har nu möjligheten att komponera ditt eget system. Så att vill du ha det här e-postutskicket, det här CRM-et, vill du hantera en viss typ av produkter eller skun, som att du kanske ska konfigurera saker. Det är ju väldigt stor skillnad på att sälja en Boeing flygplansmotor som du får konfigurera i all oändlighet. Och det finns ju jättefina PIM för det. Men att sälja en t-shirt, det är väldigt olika utmaningar. Och då kan du faktiskt plocka ihop det som blir bäst för din kund. För nu är du inne lite på just den här avslutande frågan egentligen som vi alltid har i den här podden. Det är ju att försöka att få några tips för oss att gå vidare i hur receptet är för en framgångsrik e-handel. Och nu är jag ju väldigt, återigen väldigt bred eftersom här får vi kanske rikta oss på någon målgrupp också. Men vad skulle du säga, lyckas med e-handel? Några komponenter att ta med sig med, och tänka efter att man har lyssnat färdigt här? Ja, dels är det väl att göra en utzoomning och liksom mappa ut den vägen dit man ska eller med sin vision och hur kundresan ska se ut och liksom vad man kan påverka i det och hur man sätter upp system. Inte välja det som någon annan har bara rakt av för att den konkurrenten råkar sälja ungefär likadant som man ser något case och då tar man samma CRM-system till exempel. Man gör en egen utvärdering på vad man vill ha, men framförallt gör det när du har din väg dit du ska. Och sen så idag så har du fördelen att kunna testa mycket eftersom det är ett modernt API som pratar med ett modernt API. Ja, men då kan du prata med två system samtidigt som du väljer mellan. Så testa mycket och bygg koncept och inte något jättestort innan du vet att det funkar. För att man vet sällan det. Och det går så snabbt i världen just nu och det är väldigt volatilt med allt som händer och man kanske måste ställa om ganska fort med sina system och så vidare och så vidare. Så att ha en tydlig vision och bygg ut efter det och bygg inte exakt likadant som din konkurrent har för att du tror att det funkar för dem, för det vet du inte. Och sen så framförallt äg contentet, alltså bygg ditt innehåll och inte tekniken om du inte specifikt är en teknikplattform. Så bygg content. Och lite också som du sa först som jag tror många inte hörde eller glömde bort. För då, det var det här, vad är din kundresa? Vad är det du vill sälja och vad är det du vill att den här kunden ska uppleva? Det är väl liksom den största kravspecen innan man behöver överhuvudtaget tänka på teknik. Precis, zooma ut och bara titta och gör den i det bästa, det du vill att man ska känna och uppleva. Är det snabba leveranser? Ja, men då kanske det finns en viss sätt att göra på. Är det den här sömnlösa omni, alltså butik och e-handelupplevelsen eller är det bara en förlängning av ditt varumärke? Du kanske vill göra en e-handel som det är helt omöjligt att handla på för att du har ett svårt varumärke som ska avspegla på e-handeln. Så det beror lite på vad man vill uppnå, skulle jag säga. Men man måste veta vad man vill uppnå först innan man börjar sätta sig och knåpa ihop allting. Nu har du försökt på en lista till oss här och då kan du ta den på dig själv. När lyckades du själv med den här listan? Vad gjorde ni då för någonting? Vad var, om du kan ange kundnamn då, eller bara berätta hur ni tänkte in och hur det blev? Ett bra exempel är väl Motostar som jag nämnde förut med sprängskisserna. Jättebra, men det är ju inte vi som har kommit på koncept. Däremot så möjliggör vi det med vår teknik eftersom vi är ju moderna och klarar av att bygga såna här saker på vår plattform. Och det är väl också en
det är det man ska se till. Är det modernt? Är det serverless? Är det moderna API:er på båda sidor och så vidare? Då är det lite mer din fantasi som sätter gränser. Så vi vill gärna möjliggöra allting. Men vi är fortfarande bara en e-handelsplattform, en transaktionsplattform. Det gäller att ändå ha den där kunden som har tänkt till också, för att man kan inte liksom skruva in allt i en plattform om det inte är bra tänkt från början. Så det är väl lite där du nämnde här också. Ja. Vi tänker väl själva hur vi framstår. Alltså vad vi vill, vad våran kund, det vill säga e-handlaren, ska uppleva från start till mål med vår plattform. Och har byggt om under de senaste åren alltihopa och moderniserat och byggt från grunden egentligen serverless och en open source storefront som man kan få äga själv, för vi vill att man ska äga den och göra det som spelar roll, det vill säga contentet. Ja, så då har vi tänkt där på det och gjort det på det sättet. Men ja. Så här på slutet, är det någonting du vill sammanfatta eller någonting vi har glömt i 20 minuter om just e-handeln 2022? Ja, jag tror att vi har gått igenom det ganska, ganska bra. Men sammanfatta är väl den här, zooma ut och gör en kundresa. Och vad vill du att din kund ska uppleva? Och sen så bygger du ihop alla tjänster. För det går att göra idag, efter det. Och då får man en bra upplevelse. Tack så mycket för Christian för att du var med. Tack.